Vid tillväxtundersökningen mäter skolsköterskan elevens längd och vikt. Eleven tar av sig skor och tjockare klädesplagg. När längden ska mätas står eleven rakt under mätpinnen med ryggen och hälarna in mot väggen. Eleven sträcker på sig och riktar blicken rakt fram när skolsköterskan mäter. För att mäta vikten ställer eleven sig på vågen.